Altså, jeg kan ikke akseptere det her. Jeg er ledsen, men jeg kan faktisk ikke akseptere det her. Fan, du er snygg. Du er snyggest jeg vet. Nej, okej, men du ligger med dem. Det är inte jag. Nej, han går in. Jag går fordon. Ah! Ni är så tråkiga! Jag hatar dig! Du är en doktor vegetarian. Hur ser vi kött på ens födelsedag? Strålande! Gör så här! 2 gram mjölk och 5000 kilo boj. Och då blir det alltid så här nästan svart. Vi får utegångsförbud bara därför att jag liksom råkade ha på mig inga byxor. Varför måste vi bo i fucking jävla kukhåmål? Det här är faktiskt min första. Och det är det bästa när jag kommer med så kan det lika gärna låta bli. Du kan gå hem. Ta parfymen med dig. Vi är bara kompisar på låtsas, du och jag. Agnes, Agnes! Hej, alltså. Det var inte meningen att göra sådär. Det var jättedumt. Är det sant att du är lesbisk? Ja. Klart den är kört, vet du. Så många kvinnor har varit med, eller? Det är ingen som får stoppa några grejer i mig. Yeah!